Välkommen till Nyfiken på Joel Lindqvist. Jag är väldigt nyfiken på dig, Joel. Om du skulle presentera dig själv, hur skulle du presentera dig då? Jag skulle nog presentera mig som dessertkock, brukar jag välja. Men det varierar lite beroende på vem man pratar med. Men med dig hade jag nog presenterat mig som dessertkock. Då är det, men det jag hör dig säga, det är att det är en kombination av konditor och kock. Dessertkock. Precis. Jag är kock från början, men har blivit konditor istället och lyckats kombinera de här två yrkena på ett väldigt spännande sätt. Ja, det är det där som gör mig nyfiken. Du kombinerar de här två yrkena. Alltså det finns väldigt mycket kock i ditt konditorskap. Ja, det gör det verkligen. Vice versa. Det gör det. Berätta, hur tänker du där? Jo, men till exempel att jag jobbar med säsonger. Jag har väldigt ett råvarufokus, ett råvarutänk. Och liksom, jag skulle aldrig få för mig att göra en jordgubbstårta i december. Även om någon vill beställa det. Så jag tycker om att jobba med råvaror när de är som bäst och närmast bör jobba med dem. Och där har väl jag tagit in den här kocktänket kan jag tycka i den biten. Liksom. För det, när jag tittar på konditorbranschen så tycker jag att jag ser väldigt sällan någon säsong. Det är samma jordgubbstårta, det är samma frukttårta med ungefär samma liksom, ananas. Jag tror många konditorer jobbar lite som ICA, att det är alltid säsong någonstans i världen. Och det är inte mitt sätt att jobba. Liksom. Och vad är din ledstjärna? Det är säsong. Hur kommer det till uttryck i ditt yrkesverksamhet då? Ja, men jag börjar med att titta på vad som om jag ska göra en tårta så börjar jag med att titta på vad som finns hos min grönsaksleverantör, vad han har hemma nu som är liksom, är det svenska jordgubbar? Ja, då blir det en jordgubbstårta. Är det december så blir det troligtvis en jordärtskockstårta istället liksom. Och är det i augusti då blir det en blåbärstårta, är det i november blir det någon havtornstårta. Alltså verkligen vad som är i säsong, vad man hittar, och sen vill jag gärna ha någon spännande kombination där. Men alltså, det får också känna att det är med spännande kombinationer släntrar över. Mm. Du jobbar ju väldigt mycket med spännande kombinationer. Mm. Alltså, smakerna är väldigt centralt för det. Ja, men det är det. Om jag lyckas göra en riktigt bra dessert som ger ett avtryck där en människa faktiskt kommer ihåg att shit, jag åt någonting som var jättegott men jättemärkligt. Jag åt en dessert med choklad och ostron. Då har jag lyckats. För det kommer de ihåg. Långt efter de har glömt hur den smakade så kommer de fortfarande komma ihåg vad det var de åt. Och då har jag nått mitt mål med den gästen. Verkligen satt ett litet frö i deras huvud. Liksom. Men hur jobbar du då med utvecklingen av typ av smakkombinationer? För där måste du delvis vara en egen upptäcktsfärd. Alltså du gör din egen resa där inom det området. Oh ja. Jag tog en av de viktigaste stegen i min karriär för ett par år sedan. När jag bestämde mig för att utbilda mig till sommelier. För att, inte för att jag ville jobba som det, men för att jag tycker att det är en så viktig del av måltiden, drycken. Och då lärde jag mig under den tiden jag pluggade att där finns ju ganska mycket smaker. Och tungan är en helt fantastisk muskel som jag lärde mig utnyttja. Och framförallt så lärde jag mig sätta ord på de olika smakerna som man upplever. Alltså innan så hade jag som de flesta andra två ord när jag beskrev smaker. Det var skitgott och skitäckligt. Men tänkte jag gå på Systembolaget och läsa beskrivningarna på viner och det enda som står är skitgott eller skitäckligt. Nu kan jag liksom förstå när det står asfalt, hästskit, dagg, det känns som att gå i ett rapsfält, bla bla bla. Alltså börja sätta sådana ord på mina egna smakupplevelser. Och det var en av de viktigaste kliven för mig själv i min karriär faktiskt. Gav det dig självförtroende också? Börja liksom gilla, alltså lita på dina egna smaker? Ja, det gjorde det verkligen. Både våga kombinera men också liksom, ja, just det här att verkligen få ett ord till de olika specifika smakerna. För plötsligt blir det mycket, all smakinformation blir mycket mer lättsorterad i hjärnan. Och man plötsligt kunde liksom kategorisera dem på något sätt. Så det här med det verbala, alltså kunna ha ett språk
kunna beskriva i ord. Mm. Det var alltså väldigt viktigt. Ja, verkligen. Ord, och jag använder väldigt mycket färger när jag beskriver mina smaker. Att det här smakar grönt, det här smakar rött, det här smakar... Det här är en väldigt brun smak. Den behöver lite grön smak i sig. Alltså så tycker jag är jättehärligt och lättförståeligt för mig själv att jobba på det sättet. Vad spännande. Ja. Du visualiserar på det sättet och gör det tillgängligt ditt medvetande på det sättet. Ja, verkligen. Och det kan ibland uttrycka sig att liksom en bakelse eller en tårta får den färgen. Men jag kan också tycka att det finns färger som smakar på ett visst sätt men som råvaran inte har den färgen. Men den har ändå en karaktär som är åt det här hållet. Det är jättespännande, för då kommer jag in till nästa som jag också blir nyfiken på. Det är konstnärliga. Alltså det, för mig är konditorbranschen när jag träffar och ser, så finns det det ligger så nära att det är konstnärligt skapande. Och du, liksom, när du börjar beskriva röd smak och blå smak, så hamnar du någonstans där. Känner du det också, att det finns ett konstnärskap i det du gör? På sätt och vis. En stor skillnad där är väl kanske, kan jag säga, en konstnär, de flesta konstnärer i alla fall, de målar sin tavla och sen så kommer de till en punkt där de tycker den är färdig och då lämnar man den. Det gör jag väl kanske på visst sätt när jag skapar ett recept. Men jag är tvungen att upprepa det dag ut och dag in och dag ut och dag in med samma resultat. Och där tycker jag det skiljer sig väldigt mycket mot ett konstnärskap. Att jag ska gå in i en restaurang och kanske göra om den här 1000 gånger innan jag får vara färdig med den. Innan jag får lämna den och gå vidare med ett nytt recept. Och där tycker jag en stor bit som skiljer det riktigt konstnärliga från hantverket som en kock eller en konditor gör. Men det är väl det som jag också tänker att slå mig då när du säger det där. Det är ju egentligen hantverkaren. Du är ju hantverkare. Mm, ja. Med en stark liksom, formkänsla och att visualisera. Ja, men jag älskar ju att uttrycka mig visuellt. Mm. Det är ju en klyscha, eller låter som en klyscha. Men man äter ju med ögonen först. Liksom. Det gör man verkligen. Och hantverkaren upprepar, ska ju kunna upprepa. Ja, man ska ju kunna bygga en byrå två gånger. Man ska men verkligen, och den ska vara likadan. Ja, så att inte den ena... Ja, verkligen. Så det är ju en del av hantverket. Och det är viktigt att kunna det. Liksom. För det ja. Men sen tänka på en sak. När vi stod och pratade lite innan så beskrev jag mig som... jag är ju en sån där ekonörd och då sa du lite stillsamt, ja det är jag också. Ja, det är jag verkligen. Ja. Hur kommer det till uttryck hos dig? Det kommer till uttryck på väldigt många olika sätt. Alltså ibland så blir det enkelt sätt, ibland så får man inte tag på en råvara eko och då får man välja någonting annat. Men också något som jag försöker jobba väldigt mycket med är just det här. Att inte slänga saker. Vi kastar så jävla mycket mat. Och jag menar, jag har ett eget företag. Det är mina egna pengar jag kastar. Jag menar, för 10 år sedan när jag var anställd av någon annan, då var det liksom inga problem att slänga lite sådär. Gömma det i papperskorgen. Men idag, nu gömmer jag ju saker för mig själv. Så att, det gör jag inte, utan jag försöker verkligen ta tillvara på allting. Och liksom även bidra till ekologin på det sättet. Att jag kanske klarar mig med mindre råvaror, men får ändå ut mer i slutändan. Alltså den här citronen jag berättade om innan. Att istället för att när man köper en citron så köper man den ju i kilopris. Som inte är så mycket. Men sen så får man ut kanske 20 gram saft ur den. Och om man då räknar kilopriset på saften så är det ju väldigt dyrt med citroner. Men kan du lyckas lära dig att använda både skalet och det här vita som de flesta tycker smakar skitäckligt. Och du lär dig använda köttet och kan använda hela citronen. Då har du ju liksom, du får mer råvara för pengarna och du slipper slänga saker. Ja, åt det hållet försöker jag jobba. Dessutom var det ju fantastiskt gott. Ja, eller hur? Det var verkligen en spagatläge på den. Ja, tack för det. Men jag vet till exempel på Åland har de ju mycket havtorn. Och där använder de ju även kärnorna i havtornen till att baka med. Typ som linfrön. Alltså, när jag fick höra det är ju liksom så här, ja, varför inte? Jag har alltid tänkt att ja, de där kan man inte riktigt göra något på. De är ganska hårda och tråkiga. Men det var ju... Jag blev svinglad när jag fick höra det, för det var ju så här, ja men vad bra, nu vet jag vad jag ska göra med alla havtornkärnor jag får över, som man normalt sett silar bort. Ja, just det. Men det här visar ju också på en inställningsfråga, att om man vägrar kasta så vill man ju hitta en användning. Och börjar man leta så finns det ju någonstans. Ja, men det gör det, och det är bra ekologiskt och det är bra ekonomiskt. Och det är ju ett argument som många använder, att det finns ingen ekonomi i det ekologiska, att driva en ekologisk krog, att
köpa råvaror som är dyrare. Det finns ingen ekonomi i det, men det gör det. Det går att kombinera. Du får bara göra det på rätt sätt. Så du jobbar i säsong, det är en del då. Du jobbar med ekologiska råvaror, du jobbar med att minska svinnet. Mm. Och sen jobbar du också mycket med det vilda skafferiet. Ja, och jag älskar ju det vilda skafferiet. Mycket av min inspiration kommer ju därifrån. Alltså jag kan ju liksom gå ut i skogen och titta vad som finns där och hitta liksom nya smakkombinationer. Jag vet, förra året så hittade jag två sådana jättehärliga smakkombinationer som jag inte hade tänkt på. Och det ena var fläder och vresrosor. För de växte precis bredvid varandra på en liten dunge. Och de hade slått ut samtidigt. Och jag var så här, titta, där står de båda två på samma plats, mer eller mindre inlindade i varandra. Och verkar trivas jättebra. Då måste de ju trivas tillsammans på tallriken. Och det gjorde de ju. Ja. Och sen så sprang jag på lite senare på hösten så sprang jag på nypon som hade växt ihop med en havtornsbuske. Och det var samma sak där. Ja, men de här nyponen växer på samma plats, samma terroir om man vill kalla det så, samma säsong. Då kommer de gilla varandra på tallriken också. Och det gjorde de ju. Det är en av mina mest älskade desserter blev det. Alltså det där, jag blir så fascinerad över, för jag ser det lyser i dina ögon när du berättar om det. Men om du ska hitta någon favoritväxt som du är ute och plockar eller får in i din verkstad, konditori, vad är det då vill du nämna då? Alltså det där, en av de vanligaste frågorna jag får, det är vilken är din favoritdessert, och det kan jag alltid svara på, men frågan om dagen efteråt så har jag bytt liksom. Det där varierar så mycket. Jag menar, nu har jag gått och längtat i flera månader efter att just rosorna ska komma, men nu när de har kommit och jag har ätit dem ett par gånger så väntar jag, nu är jag sugen på fläder, nu är det den jag vill ha liksom. Och sen när den har kommit så är det nästa, så det varierar hela tiden. Svar på min fråga blir det, är längtan som är för din favorit? Alltså. Längtan är nog det absolut finaste du kan göra för aptiten. Tänk dig gå hela vintern och längta efter ramslök, och sen när du får äta det första gången på våren. Sen efter 3 veckor så är du ju trött på ramslök, för då serveras det ju överallt. Då vill man inte ha det längre. Men den där första, och hade du haft tillgång till ramslöken året om så hade den ju inte varit god. Hade den inte varit speciell någon gång. Det är som första potatisen, första rabarbern, första jordgubbarna, första... Fantastiskt vacker tanke tycker jag, att längtan är en kvalitet. Mm, ja, verkligen. Som är liksom... Och du jobbar delvis med längtan som en kvalitet i ditt hantverk då? Ja, absolut. Absolut. Finns det något kul i det här, eller härligt i det här, att få servera liksom de första härliga rabarberna, de första nyponbuskarna som har liksom blivit rosor, eller de första omgången med flädersaft man sätter liksom. Det är ju så mycket härligare just då. Du, när du talar nu så det andas, jag hör att det andas väldigt mycket passion, det andas också väldigt mycket respekt för råvaran. Det är liksom, det hörs ju att det andas. Mm. Hur är din relation till råvaran? Ja, men den är väldigt enkel. Jag brukar säga så här, att glass är perfekta exempel på hur man kan beskriva råvaror. Och även min filosofi. För vem som helst kan gå till en närbutik och köpa grädde, mjölk, vitt, industrialiserat socker och burhönsägg och röra ihop en glass. Den glassen kommer inte smaka någonting. Men det är en glass. Eller så kan du leta upp en opastöriserad härlig Jersey-mjölk. Du kan leta upp någon fantastisk grädde. Du hittar några frigående ankägg. Alltså inte äggen som går fritt, men ankorna. Ett oraffinerat socker, kanske något muscovado-socker. Det är samma 4 ingredienser, men rör du ihop dem till en glass så har du en glass som är helt magisk. Och det är lite så jag vill jobba. Det är lite så min filosofi handlar om, att det är liksom, ja, förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår precis vad du menar, och jag vill att vi avslutar det. Jag tycker det är så fantastiskt. Jag fortsätter göra sån här magisk glass. Jag lovar. Så vi får ta del av den. Och tack Joel för att du tog dig tid att prata med mig. Tusen tack för att du fick komma. Tack.